Tre vanliga misstag som säljare gör när man får invändningar. Nummer ett, man tappar energi. Man är jätteglad, bara, vi är så bra, vi har det här, vi säljer det här. Och sen säger man, ja men ni är för dyra. Bara, åh, jag förstår. Mm. Man tappar energi, man blir en tråkig jäkel. Nummer två, det är att man tar det personligt. När någon säger, ja men du är för dyra, men jag har en annan leverantör. Ja, och så blir man nästan så att man börjar bli förbannad på den andra personen. Och nummer tre, det är att man tror att det finns något mirakelsvar. Som säger bara det här, då kommer alla köpa. Det existerar inte så. Utan vi måste hitta ett bra skäl för kunden ska köpa. Vi måste hitta nyttan av alla de här grejerna. Och 90% kommer ändå vara hur fasen vi låter och hur vi ser ut. Så vi kan inte tappa energi. Vi kan inte tro att det finns något mirakelsvar. Och vi kan inte ta det personligt. Då kommer vi sälja otroligt mycket mindre.